Nej, men förra året började ju extremt bra och sen gick ju vi som lag väldigt tungt efter jul och det påverkade ju alla. Sen efter säsongen så fick jag ju ändå kvitto på att man gjort någonting bra och fick vara med till Kronor. Och det var jäkligt kul och en boost för självförtroendet. Enormt stort att få vara med till Kronor och det är någonting man har jobbat efter. Och när man sätter sina mål så blir det en enorm boost. Nej, men jag tycker väl att jag visade förra året att jag kan vara en ledande spelare och känns som att jag har börjat hitta mig själv lite i SHL och jag har fått jobba väldigt hårt för att komma där jag är idag. Men jag vill vara en ledande spelare och spela i toppformationer och vara med och bidra. Nej, det är så fort de hörde av sig så är det klart att Brynäs är alltid Brynäs för mig. Det är hemma och det var inte så mycket att fundera över. Det är här jag börjar min karriär kan man säga. I hockey och sen spela i A-laget. Och få spela i en klubb man hejar på är ju väldigt få förunnat. Så det ska bli jättekul. Vad säger du om den liksom processen klubben är inne i? Ja, men det känns som allting är positivt. Och det är kul att se lite gamla ansikten tillbaka också. Som var här när jag började min karriär. Det fick vi med också känna att det kommer vara ganska lätt att komma in här för man känner igen mycket folk. Det underlättar ju att komma in är alltid mycket snabbare och det är bara jättepositivt. När är du spelklar? Nej, jag skulle kunna lira match imorgon. Jag tycker bara det är bara att börja komma in i direkt och köra full fart direkt. Så jag har hållit igång bra hela sommaren så det ska nog inte vara någon fara. Onsdagsmatchen, inga problem? Nej, om jag får klartecken att spela så gör jag det.